Gustav Wikstrand, varsågod. Nästa heter? Marcus. Boarding. Nästa heter? Jael. Bra, Jael. Nästa heter? Eskeberg. Eskeberg, ja. Nästa heter? Oskar Helsén. Nästa heter? Elvira Hansson. Och nästa heter? Alice Karlsson. Nästa heter? Hugo Söderberg. Hugo Söderberg. Och nästa heter? Simon Lund. Simon Lund. Simon Lund. Nästa heter? Ida Bergqvist. Nästa heter? Stina Englund. Stina Englund. Nästa heter? Elvira. Va? Linnea Helsén. Varsågod. Och nästa heter? Hedda Viking. Nästa heter Fabian. Nästa man heter Viggo Wiberg. Viggo Wiberg, välkommen.
Dubbelgränsling. Gränslan är inte skillnad med. Otroligt.